Ni som följer oss på hockeynews.se har fått följa med in i både småkronorna och juniorkronornas omklädningsrum. Nu ska vi ta en titt på hur killarna har det här i Piestani. Omklädningsrummet är redo för match här mot USA idag och det är Danne Nilsson som har fixat det i vanlig ordning. Hur är läget, Danne? Det är jättebra. Det är jävligt varmt här inne, men det får man väl ta i slåken så här års. Så att, vi ska ta en titt lite grann hur era faciliteter ser ut här, så vi kan ju börja lite här inne då. Mm. Det här är kärnan. Här är väl hjärtat så att säga. Och av de lag som ligger här, bortsett från värdlandet Slovakien, så har väl vi fått det allra bästa rummet. Och det kan väl hänga ihop med att vi kom tvåa då i fjol kanske. Ja, det kan vi berätta lite om det, hur det brukar funka, för det är väl ett rankingsystem där? Ja, det är väl lite olika från gång till gång. Nu gör jag mitt andra linka bara, så att jag vet väl inte hur det har varit innan, men ibland låter det som att det är någon ranking och nästa gång är det inte någon ranking, så att det är lite olika, tror jag. Mm. I Edmonton fick ni kräma ur ett litet specialrum där, minns jag. Ja, precis. Ibland får man bråka och kräva lite saker, men här har vi fått det fantastiskt bra. Mm. Så att, det går inte att klaga på något. Hur mycket sånt här går det åt då? De får inte så mycket. Det är väl det som går på bordet. Det går väl åt ungefär. Tar ni med, ni måste stå för det mesta själv. Inte frukten kanske, men allt annat. Nej, frukten får vi ju här av turneringen. Det andra köper vi själva. Vi tar och kollar lite grann i duschutrymmena då kanske. Ja, här inne duschar väl inte grabbarna, utan här är vi mera varit en coachdusch. De har ingen dusch i sitt rum där de är, så att egen dusch för coacherna. De får egen dusch här. Så får grabbarna duscha i det civila rummet där borta. Ja, vi ska väl gå och ta en titt där också. Men vi kan börja ut i korridoren här, där vi har lite uppställda saker som ni använder också. Ja. Såklart, alla stickor, det viktigaste. Mm. Slipmaskinen. Gå varm. Och vad brukar vi nämna då? Då nämner vi Njurunda, såklart. Bosharp. Bosharp. Och här inne sitter de tunga grabbarna. Tränarna. Kostymen hänger framme inför matchen idag. Jajamän. Och så här ser det väl ofta ut när man kommer på såna här hallar. Tränarna får vi inhysta i något litet förråd under räktaren här. Så men de är vana, så det blir bra. Mm. Och vad har vi här inne för något? Då har vi ett till rum här då, där de får hänga av sig sina privata kläder och ja, byta om helt enkelt till träningskläder. Det är hit de kommer in först när de anländer till exakt, rinken. Exakt, precis. Avmyter skorna här och sen byta om och sen är det väl oftast en samling i omklädningsrummet sen. Och en ny kull här också nu förstås. Är de skötsamma? Ja, det är de faktiskt. De är otroligt skötsamma faktiskt. Nu har vi liksom bara varit i lag i drygt, ja, lite över en vecka bara, men nej, det finns absolut ingenting att gnälla på än så länge. Så att, fantastiskt bra grabbar. Det är det man vill ha som matris förstås. Ja, exakt. Ja. Och sen har vi lilla fysiohörnan här då, där herr Karlsson, hur ser det? Just det. Här ligger de spelarna. Massagebehandling. Massagebehandling. Så kan vi tillägga att på bänken så ligger väl oftast Magnusson, tror jag. Är det så? Magnusson och Kalle Klang är väl stamkunder hos Uffe där. Hur är det att vara igång bara då så här egentligen mitt i sommaren? Ja, men det är jätteskönt faktiskt. Jag var inte med på första lägret de hade här i maj var det väl, så att för mig blir det här första för den här säsongen då, så att det är otroligt skoj. Det känns som att det är alldeles för länge sedan vi var igång här sist, så att det ska bli skoj. Mm. Får vi tacka så mycket för rundvandringen då? Tack så mycket.